God morgon, god morgon, god morgon från Cannes. Så här ser det ut där vi har vaknat idag. Vi bor alltså precis mitt i smeten. Här är liksom i hela hamnen och här borta är den här rosetten eller krosetten eller vad den heter. Så det är väldigt, väldigt fint. Gud vad fint det är här. Och det här är ju alltså min baby moon. Så jag har ju åkt hit framförallt för att jobba. Det är ju liksom det jag har. Och sen är det bröllopsdagar som också är en timme utanför Cannes för att min fina vän Josefin ska gifta sig. Så det är vad de här dagarna innehåller. Och eftersom jag egentligen är här på mycket jobb och ska liksom fota och göra sådana grejer, så är det egentligen så att jag kallar det här baby moon för jag tycker att det låter jävligt mycket mysigare än att säga att jag är här bara för att jobba. Och det blev ju ändå lite igår för att jag satt och kände det att jag bara, fan, jag ska ändå föda barn om 2 månader. Det här blir min sista liksom resa nu innan bebis kommer. Och då känns det här som att så här, fan, det är en liten baby moon. Det här blir ju sista resan nu innan jag föder mitt andra barn liksom. Så jävla sjukt. Men med det här sagt så säger jag bara välkommen till en ny jävla vlogg. Jag är här tillsammans med Hanna och vi tänkte idag utforska lite i Cannes. Som sagt, vi ska jobba lite också. Men mellan jobb så tänker jag att vi ska gå och käka lite brunch eller lunch eller vad vi nu vill kalla det. Vad är klockan? Klockan är 11:30 nu. Jag sov till 9:30, vilket var helt otroligt. Men på tal om det här med hjärnbrist och sånt, jag tror verkligen att jag har det. Jag håller på att vänta på att läkaren ska ringa mig. För att jag mår verkligen, alltså jag är trött konstant. Så att jag, hjälp. Så att det känns som att jag kan sova hur länge som helst och aldrig känna mig liksom utvilad. Utan jag känner mig så här kraftlös liksom. Så de ska ringa mig så kommer vi säkert, jag behöver äta mer järn liksom. Skitsamma, det kanske är tråkigt att prata om nu, det gör vi inte nu. Men jag har ett nytt smeknamn. Och Hanna kallar mig för, vad sa du, mjölkkossan. Inte bara det att de här är fulla av mjölk nu. Och inte bara att den här också levereras med en mjölkko. Utan det här. Alla de här jävla trendiga armbanden. Hanna bara, det låter som en jävla ko kommer gående varje gång. För att när man går med de här, bara man rör sig, bara man torkar sig eller vad det än är, när man sitter och sminkar sig, så är det de här som låter hela jävla tiden. Alltså det är så jävla irriterande. Men trendigt ska det vara. Så nu ska vi sätta på oss lite kläder och sen då gå och äta brunch. Men ingen av er hade något bra tips på vart vi skulle äta brunch här i Cannes. Det känns som att ingen har koll på Cannes. Jag har inte koll på Cannes. Alltså jag har koll på Spanien. Det är vad jag har koll på. Han har inte heller koll på Cannes. Vi får se helt enkelt för att vi hamnar ikväll. Eller idag. Så den här mjölkkossan ska bara få på sig alla grejer först. Och sjunga en liten trudelutt som man hör att det låter. Ja Hanna, kolla här. De kanske kan vara innan tröjan så låter de inte lika mycket. Det är toppen. Ja, vi tar på oss kläder nu och beger oss ut i alla fall. Men ska vi gå ner mot rosetten då Hanna? Ja, det gör vi. Då gör vi det. Nu kör vi. Gud, jag älskar såna här matmarknader och allting. Nu vill man bara bo här så man också får köpa hem blommor och sånt. Älskar sånt här. Alltså jag har faktiskt bara varit i Cannes 2 gånger innan. Och första gången var när jag var på filmfestivalen. Jag tror att det var 2015 när jag och Kinsa var här. Och sen var jag här för 3 år sedan tror jag det måste ha varit. Med ett tjejgäng när jag precis hade blivit tillsammans med John. Då var jag också här. Sen är jag osäker på om jag har varit här. Men jag kan verkligen inte Cannes. Så att jag och Hanna sa det precis att nu går vi ut. Men vi har ingen aning om vart vi ska, vart vi är. Utan vi bara går. Och typ, jag älskar det. Älskar. Wow. Alltså jag älskar oliver. Älskar. Alltså wow vad jag älskar alla hus. Det är så fina hus överallt. Gud vad trevligt att bara strosa runt. Alltså ni vet det här att resa utan barn. Det är så jävla fridfullt. Det är som att vara på spa. Trots att jag är mitt i smeten och det är mycket människor, det är mycket ljud, det är mycket rörelse. Så det är som att vara på spa när man reser utan barn. Det är faktiskt helt sjukt. Man kan tänka, man kan få titta, man kan få känna lukter. Hanna? Ja? Nu Hanna gick och pratade i telefon. Men jag sa det precis, jag bara, även fast det är stressig miljö, för mig är det här som spa. Du vet, jag har inga barn att tänka på. Men det slår mig ibland att så här, gud det känns som jag har tappat något. Då är det Ivy. Väskan är borta. Väskan är borta typ, den känslan. Herregud. Oj. Ja, vi fortsätter bara gå då Hanna, eller? Ja. Längs rosetten. Ja, precis.
se om vi Längs hittar. Rosetten får vi se om vi hittar något matställe här Heter någonstans. Rosetten? Jag tror att det heter typ Krosetten. Ja, okej. Men jag har alltid sagt Rosetten. Oj, kolla nu vad fin den här gatan är, Hanna. Kolla. Wow, wow, wow. Ljus och fin och fina byggnader. Wow, Hanna, älskar. Vad är du sugen på för mat? Ja, same. Alltså kolla de här byggnaderna. Vad är det här? Så vackra. Otroliga. Vad vill du äta? Vad är du sugen på? Men någon brunch kanske? Jag också. Jag kan tänka mig allt ifrån typ så här avokadomackor till pizza till pasta. Ja. Vad som helst egentligen. Jag är jävligt hungrig nu. Jag har varit det sedan vi vaknade. Ja. Ja, men vi fortsätter leta här. Okej, vi måste bara gå in på YSL här också. Jag såg en fin väska. Och nej, ska dörren öppna sig? Eller ska jag öppna den? Nej, vad är grejen? Åh, gud. Åh, Vi kan inte de här dörrarna. De tittar säkert och bara, vilken korkad tjej som inte visste hon skulle öppna den där dörren. Oj, oj. Här är en liten hund på väskan, eller vad är det här liksom? Mysig dock. Fin. Den var fin. Den var faktiskt fin. Nej, men när man såg den från början var man vad fan är den var fina på. Ja, den var faktiskt lite fin. Fast ändå så här, den klarar jag mig utan. Den klarar jag mig utan faktiskt. Men den var gullig. Den här kan jag tycka är fin, Hanna. Den här hade kunnat vara toppen för mig faktiskt. Att få i mycket i. Jag älskar. Ja, vad ska hon ha för den där jävla väskan då? Jag måste prova den på riktigt faktiskt. Jag tyckte om den. Det här är livsfarligt. Oj. Jag älskar också färgen. Alltså vet du vad det enda är? Att det känns som att så här, jag är typ förbi att lägga pengar på väskor. Eller förstår du vad jag menar? Alltså jag har väskor liksom. Men jag älskar ju samtidigt väskor. Den var väldigt, väldigt fin. Jag älskar färgen också på den. Alltså älskar färgen, älskar modellen. Eller hur? Ja. Så nu har jag alltså blivit kär i en väska. Jag låter fortfarande som en ko och vi har fotat en look. Och vi har fortfarande inte hittat någon brunchställe och jag börjar bli så jävla hungrig, Hanna. Ja, vad fan är klockan nu liksom? Nu är klockan 12:30. Nu har vi alltså gått runt i en timme, du och jag. Ja. Men vi vet kanske vart vi ska äta ikväll. Vi kanske borde ringa och boka bord. Ja, faktiskt. Vi ska göra det här. Ja, de gillar ju att det är lite fint, du vet. Ja, exakt. Det är det. Alltså gud, jag hade en rap här liksom. Det är liksom lite så tycker jag med Frankrike överlag. Det här är såna fördomar. Men det ska vara så himla fint allting. Ja. Och det är det enda jag kan tycka är typ lite mer manjana och chill med Spanien. Ja, exakt. Det är lite mer så här, kom när du vill, gå när du vill. Ja, men vi får se. Men vi har i alla fall blivit tipsade om att gå in på en gata här för att det ska vara lite ställen. Men eftersom det är söndag idag så låter det som att det typ inte är så mycket öppet. Och även då brunchställen verkar vara stängda. För de verkar inte ha så mycket brunchställen i Cannes, sa hon som jobbade på YSL. Så vi får se vart vi hamnar. Alltså snart blir det väl ett jävla pizzahak någonstans bara, Hanna. För att jag tar vad som. Jag skiter i. Men den där väskan var jättefin. Ja, det var faktiskt otroligt. Men jag tycker att den är lite dyr, Hanna. Ja. 30 000 ska de ha för den där jävla väskan. Ja. Alltså jag har älskat den här väskan som jag köpte. Men den är lite liten. Ja. Det är det enda. Det är en perfekt för mig vardagsväska. Exakt. Men jag hade behövt en lite större väska. För att få in typ dator och sådana grejer. Exakt. Så det är typ det jag är på jakt efter. Och då är den där toppen. Ja. Så jag jag får se. gillar också att man kunde få den i 2 olika Ja, man kunde former. få, ja exakt, man kunde få den att få bli 2 olika modeller liksom. Ja, för då blir det liksom 2 olika väskor. Ja, och då känner man mer att man kan ursäkta typ priset. Exakt. Är det här vi ska gå upp? Nej. Alltså jag som sagt var ju här för 3 år sedan med tjejerna. Och då hittade vi en jättebra gata som hade så här brunchmat. Men var fan var den? Jag vet inte, Hanna. Alltså jag rent spontant hade vi också velat gå dit och som vi sa innan. Mot Rosetten. Ja, exakt. Men hon sa ju hitåt. Hon sa det andra. Ja, varför sa hon därför, det? Nej, för vi har ju gått här. Vi hittar ju ingenting. Nej. Vi ska inte gå upp en gata bara då. Ja, Ska inte gå upp? Ja, vi testar. Vi får se vart vi hamnar. Hanna, det här ser lovande ut. Det ser bra ut. Ja, det är liksom nästan så att det luktar mat också. Ja, men visst ska vi kolla menyn här då? Det ser väldigt fint ut, Hanna. Le brunch. Kolla, de har till och med tryffelomeletter och sånt. Nu kör vi på det här. Vi tar det här nu, Hanna. Det blir jättebra. Vart vill vi sitta då? Här eller? Kanske är finast. Ja, då sätter jag mig här nu då. Eller? Ja, vi har hänger ihop det. Hej.
No here? Hej. Ja, han jobbar inte här. Nej, gud. Åh, gud vad pinsamt. Åh, nej. Jag kan. Herregud. Cheers. Yeah, Thank you. perfect, thank you. Det är för att vara så mycket. Gud, han är verkligen arg på oss, han som jobbar här. Ja. Han hatar oss innan vi ens har satt oss. För att han ville sätta oss i hörnet vid några rökare. Och då kände jag, nej jag vill inte sitta där. Gud, det är också en fördom jag har om Frankrike. Att personalen som jobbar är ofta ganska otrevliga. Ja. Gud, han vill verkligen visa hur arg han är på oss. Märker du hur han slår i askkoppen i borden och sånt nu? Nu är det inte längre liksom mina armar som bara hörs här, utan det är även hans attityd. Ja, men vi beställer mat. Ja, det blev en pizza för mig helt enkelt, så slutade vi upp med det. Och väldigt gott. Caesarsallad. Alltså vem tar en Caesarsallad, Hanna? Nej, det är gott. Fy fan vad tråkigt. Jag har också crispy chicken. Var det? Very good. Ja, very good. Pizzan var faktiskt, eller den ser väldigt god ut. Det enda är, jag har liksom tjuvsmakat lite här innan jag kom på att jag glömde filma. Men jag måste salta den, för den smakade typ ingenting. Ja, by the way, jag har bytt kläder för att jag fick en fläck på mitt vita set, så att jag var tvungen att byta. Och jag hade ju med mig den här för att jag inte skulle fota den. Så därför har jag bytt kläder. Så då har vi lämnat den otrevliga restaurangen. Maten var dock helt okej, men Hanna stinker röv i munnen. För att, vill du berätta eller ska jag ta det? Ska du vilja? Du kan gärna ta det. Ja, alltså det var så mycket vitlök i hennes caesarsås. Så att, alltså jag sa det, jag bara, Hanna du stinker röv i din käft. Så att alltså, hennes vitlöksdoft alltså, kommer 2 kvarter bort. Alltså det är verkligen så. Men skit i den. Vet du den? Vi har det trevligt. Sesam Och var nu, jag ser samma god. Och nu har vi satt oss på ett riktigt så här turistfik. Ni vet den här La Rudé, eller vad heter det? Ja, kan inte uttala. Och köpte såna här. När man ändå är då i Frankrike känns det som att man måste äta såna här macarons. Och jag älskar ju det. Så jag har köpt 3 stycken och Hanna hatar det. Jag fattar inte hur du kan göra det. Men det är liksom, det är ingenting. Alltså, jag vet inte riktigt. De har knappt någon smak. Alltså det är så här, Va? De smakar ju jättemycket. tillfredsställer ju inte den alls. Jo, den här är smaken rose. Skitgod. Den jag precis åt var pistage. Och det här var också pistage. Pistage är min favorit när det kommer till macarons. Så goda. Och sen köpte jag också en varm choklad. Och jag kan säga i Frankrike, varm choklad är verkligen varm choklad. Alltså det är verkligen liksom bara smält varm choklad. Så sjukt, så det är liksom så här tjockt att dricka. Ja. Man hade velat blanda ut med mjölk liksom. Eller så här grädde liksom, eller? Men det är verkligen choklad. Ja. Jättegott. Ja. Rose, jättegod. Wow. Så nu är vi tillbaka hemma och jag vloggar inte där på ett tag för att vi ville bara gå runt lite, mysa. Och nu är vi tillbaka här på den här otroliga terrassen och jag håller på att äta godis. Jag har inte så mycket kvar tyvärr. Hanna gör ordning. För ikväll ska vi ut och käka och vi tänkte typ ta en fördrink på Carlton Hotel. Fint ska det vara. Så det tänkte vi göra. Ja, fördrink och fördrink, det blir väl en Cola Zero för mig typ. Det är så mycket fördrink det kan bli för mig. Ja, ni förstår ju. Men jag måste upp en annan grej mer som är så jobbig. Och alltså kan ni säga om ni känner igen er i det här? För mig är det så här. Innan man fick barn så har man alltid känt att så här, jag har bara mig själv. Förstår ni vad jag menar? Att det är så här, även om man är ihop med John eller du vet så är det så här, jag har mig själv liksom. Och typ så här, skulle det hända en flygolycka eller skulle det hända en olycka med mig så hade jag tyckt synd om typ mamma och pappa, mina syskon och John och så här, för att de hade blivit ledsna. Jag älskar att man tänker så om sig själv. Men det hoppas jag de hade blivit. Men man hade ändå varit så här, jävligt synd om dem. Jag hade tyckt synd om dem att de hade liksom blivit ledsna och att det hade blivit jobbigt för dem. Men that's it. Men efter att jag fick barn, jag har blivit rädd för allting. Alltså jag har aldrig varit flygrädd till exempel. Jag har aldrig varit rädd då på mörka gränder eller du vet så här. Jag har aldrig varit rädd. Alltså jag har liksom inte sett så mycket faror i grejer liksom. Men efter att jag fick barn så är jag så rädd att förlora min tid med mina barn. Att det känns som att jag liksom plötsligt jag måste vara kvar här. Förstår ni vad jag menar? Och det är kanske också tänka för högt om sig själv. Men
det får inte hända någonting. Och jag kan bli så här nojig när jag tittar på typ så här, jag tittar på mig själv ofta så här på leverfläckar om något har vuxit. Och så blir man så här nojig och bara, gud har den här vuxit, har den ändrat form, har den ändrat färg och så här. Och sen blir jag så här, gud jag blir så stressad, jag vågar inte ens tänka tanken att något skulle hända. Alltså jag vågar inte ens tänka tanken på det. För det stressar mig så mycket. Och bara tanken att något skulle kunna hända John eller mina barn får mig också att gå sönder. Och det här är en grej som jag tycker är väldigt jobbig, ärligt talat. Alltså man blir så extremt mycket mer sårbar sen man fick barn. Och jag förstod väl det innan jag fick barn och bara, gud man älskar sina barn. Men det här är på en annan nivå, att det är så här, jag är så sårbar att jag är rädd för livet själv. Förstår ni vad jag menar? Jag är rädd för att mina barn ska leva livet. Jag är rädd för att John lever livet. Jag är liksom rädd när jag vet att John ska ut och köra bil till exempel. Eller jag är rädd när Ivy växer upp och hon ska gå ut och festa första gången. Alltså jag är rädd för allting som kan hända dem liksom. Och det stressar mig så otroligt mycket. Och nästa vecka i podden, i Johns och min podd, så har vi faktiskt en gäst där hon förlorade sitt barn som var 1,5. Och jag bölade sönder hela det avsnittet. Och det var också jävligt jobbigt för att jag kände typ att det var inte min plats att böla. För att jag sitter ju och gråter för att tanken gör mig livrädd och för att tanken gör mig helt förstörd. Samtidigt som jag sitter bredvid en person där det här faktiskt har hänt henne, det är hennes verklighet. Så det kändes också jättejobbigt att jag började gråta. Jag kunde typ inte stoppa det. För att jag kände typ att det var inte min plats att gråta här. Alltså, det här är hennes verklighet. Och det har inte hänt mig, så jag borde vara tacksam. Förstår ni lite vad jag menar? Ja, ni får lyssna på det avsnittet. Det släpps ju alltså på måndag. Men jag vet inte, jag har bara blivit så rädd. Jag vet inte varför jag tog upp det här nu. Men jag tänkte på det igår när jag flög och Ivy och John inte var med mig. Då kände jag bara så här, ingenting får hända nu, ingenting får hända nu. Och jag blir typ rädd bara flygplanet skakar liksom. Och jag har aldrig varit sån innan. Alltså jag har verkligen inte det. När man blir sårbar på en helt ny nivå när man får barn. Alltså man blir så rädd att något ska hända dem. Att något ska hända John och att något ska hända mig. Alltså man är livrädd. På samma sekund som jag vill att de ska leva livet och att jag ska leva livet och att John ska få leva livet, så vill jag typ bara låsa in alla jag älskar i min lägenhet. Och så låser man dörren typ och kastar bort nyckeln. Det låter helt psykopataktigt, men ni fattar vad jag menar. Att man bara så här vill låsa in alla från faror liksom. Ja, vad sjukt. Men vi ska inte prata mer om det här nu. Nu ska vi göra oss ordning för att gå och ta en fördrink och sen blir det alltså middag. Update. Jag har inte köpt väskan. Jag sa att jag kanske går tillbaka till YSL-butiken imorgon om jag blir sugen på den. Men jag tycker att den är lite för dyr, ärligt talat. Och så snygg var den inte. Jag försöker intala mig själv det. Eller, vet inte vad. Jag skippar den. Jag tycker vi bestämmer det bara. Ja. Och sen är det så många av er som har kommenterat och gjort på tal, eller vad man säger, att jag svär mycket. Och vet ni vad? Helt jävla rätt. Jag ska sluta med det. Eller jag behöver sluta med det. För nu när Ivy börjar förstå mer så kan inte jag svära på det här sättet. Jag har nog alltid pratat bara så här. Och det är inget jag är stolt över, verkligen inte. Men jag ska försöka bli bättre. Så jag jobbar på det. Så bear with me, eller vad man säger. Så får vi se om det blir bättre. Det behöver ju bli det, för jag kan inte prata så här med mina barn liksom. Ja, skitsamma. Nu gör vi så ordning och så ber vi oss mot Carlton. Men det är väldigt, väldigt trevligt. Regnet hänger lite i luften dock. Det är väldigt tråkigt. Det ska ju tyvärr, idag har det inte regnat någonting. Det har varit typ 20 grader, men molnigt. Men tyvärr så ska det regna nu varje dag från och med imorgon, står det. Och det hoppas jag verkligen inte, för jag tycker så synd om Josse och Jonas som ska gifta sig och sådär. Så jag hoppas verkligen inte det gör det. För som det har varit idag har det varit helt okej. Men ja, vi får se helt enkelt. Nu ska vi göra så ordning och sen bege oss. Så nu är vi redo för middag. Jag satte faktiskt på mig en bara sån här vanlig ribbad klänning. Och Hanna är skitsnygg med jeansjacka, jeans och topp och klackar. Du slår verkligen på stort du. Men jag är för lat för att gå i klackar. Alltså jag kan ha på mig det enstaka gånger. Och jag önskar att jag var den här personen som alltid gick i klackar. Men jag är inte det. Man bara, vem fan pallar också höggravid? Nej. Men nu ska vi ner, som jag sa innan, till Carlton Hotel. Det är väldigt fint där, Hanna. Ja, verkligen. Herregud. Och ta en liten fördrink. Gud, jag vill verkligen inte vara gravid då. Jag vill verkligen ha en stark jävla drink. Men gud, vad händer, Hanna? En stark jävla drink. Jag vill verkligen ha en stark jävla drink. Just det, jag skulle sluta svära också. En stark fin drink hade jag velat ha. Men sen ska vi alltså äta middag på Le Mom, eller vad heter det? Ja, något sånt där. Le Mom eller Mom eller något sånt där.
Det blir bra. Här är våran Uber och väntar på oss. Japp, så vi hoppar in i den och åker mot Carlton. Hello? Yeah, yeah. Cava, like the sparkling wine. Nej, de kanske inte har det här. De kanske... Yeah. Prosecco, yeah. Oh, okay. För att be honom visa på den här menyn. Det är bra om vi hittar på menyn vilken det är. För jag hittade precis en champagne som kostar 350 000. Och det ska vi absolut inte fira ikväll. Ja, det är jättebra. Nu frågade Hanna, hur mycket kostar ett glas? Han bara, jag vet faktiskt inte, jag kan gå och kolla. Det är ingen på det här hotellet som frågar priser. Men jag kände när jag såg priserna på menyn på allt annat så kände jag att det är nog bäst att vi frågar. Det fick i alla fall bli en Virgin Mojito för mig. Det var jättebra. Ta den här. And the Virgin. Do you have some olives? Thank you. Alltså förstår du vilket sinnessjukt pris det är? Alltså vad kostar det hemma? Och då är det dyrt i Sverige. I Spanien kostar typ ett glas cava typ 6 euro. Nej, inte ens det. Jo, nej, alltså Typ 3 euro. Ja, men typ. Alltså så här, ett glas. Ja, alltså Hanna och jag gick ju till ett fik förut och tog en te. Och sen sa vi, jag är lite rädd för att beställa in notan. Tänkte jag, men det kan ju inte bli så mycket på den här notan. 2 te, alltså 2 fucking te. Förlåt att jag sa fucking, men 2 teer. 200 spänn. Ja. Alltså det är ju för mig helt sinnessjukt. Det är lite kokat vatten och en tepåse. Ja, det här var ju trevligt. Thank you. Det där gillar jag. Men då tar de säkert också 300 spänn extra för att ställa fram den där. Vågar man äta från den här lilla Ja, brickan? det är en fråga. Men det kan också kosta 600. Så njut av den. Och nej, oliverna var beska. Och jag trodde verkligen de skulle vara goda. Det var synd. Ja, nu njuter vi. Rosanna, hela den här bloggen har du och jag varit så deppiga. Eller inte deppiga, negativa. Nej. Men jag vill också säga det att vi har också sagt flera gånger idag. Bara, gud vad det här var trevligt. Ja, det här var så trevligt. Ja, Så, ja, det här gör vi om. det här gör vi om. Åker på en resa utan barn. Det här gör vi om. Det här gör vi om. Jag älskar Ivy, men... Älskar Ivy, men det är också väldigt trevligt att resa utan henne. Nötterna var god, Hanna. Vad sa du, Hanna? Skål. Skål, Hanna. Så. Så, då har man betalat för de här jävla drinkarna. Då går vi vidare till nästa ställe. Och nu ska vi som sagt, som jag sa innan, till Le Mans eller något sånt där. Är Ubern här, Hanna? Japp. Toppen, då åker vi vidare. Men gud, det är verkligen galaklädsel här utanför, Hanna. Och så kommer vi liksom. Nej, gud, hon är verkligen galaklädd. Gud, jag vill också vara så här fin varje kväll. Helt naturligt med diamanter. Hon har liksom värsta diamanterna. Hon hade värsta diamanterna i örat, Hanna. Ja, alltså det är inte billigt. Det är diamanter i väskan också. Men gud, hon är verkligen så fin. Ja, nu åker vi vidare i mina platta sandaler. Man hör till och med när jag kommer och går i trappan. Bom, bom, bom. Ja. Ja. Trevligt, Hanna. Verkligen, kolla vad mysigt. Ja, det här tyckte jag vi gjorde bra. En grej jag dock märker, det är att vi är först på plats. Ja. Hej. Nej, det här är ju det, Anna. Jag tror det. Mom? Ja. Mom? Ja, mom. Yeah, it's correct, right? K-L-A-R-A. Yeah. Ja. Jag måste bara säga en grej. Vi är verkligen först på plats. Om ni kollar så här. Vi har bokat bord 19.30, men det är bara vi är så trötta så man orkar inte gå så mycket senare. Nej. Men det är ju inga här än. Ja, det är söndag också dessutom. Men förlåt mig, men det är också så här, jag tror att de flesta kommer dit typ så här 22 eller 21. Ja, men exakt, jag tror också det. Det är helt tomt.
Och vi älskar att vi har bokat plats. Eller bokat bord. Man hade nog inte behövt boka. Så när vi ringde, de bara, ja, jo, visst. Men vart ska vi? Men det här var ju inte vid utsidan. Ja, nu har jag själv fått bråka till med ett bord utomhus. Jag ringde i god tid, som sagt, för att boka bord. Och så sa jag vill ha ett bord utomhus. Då sa de, ja, det är inga problem. Så kommer vi hit och nu vill de trycka in oss. Hi, thank you. Nu har de liksom velat trycka in oss i ett hörn i restaurangen. Antagligen för att vi var så jävla fula, Hanna. Thank you. Och då har de liksom suttit till oss och sagt att så här, alla bord är fulla. Jag bara, hela restaurangen är tom, vad menar du? Hanna, är vi så fula att de säger att hela restaurangen är fullbokad? Ja. När alla bord, alltså förlåt mig, du kollar på. Alla bord här är tomma. Samma restaurang här, alla bord är tomma. Ändå skulle de trycka in oss i hörnet här borta. Det är så man får sitta. Jag köper inte det här. Det var då... Vi märkte det. Nej, men jag sa faktiskt till henne, jag bara, actually I don't like this table. Det blir intryckt i ett jävla hörn. Nej, här har jag några dagar i Cannes där jag kan få visa upp mig. Då vill jag göra det på Frontline. Hello, good evening. Hi. How are you? Good, how are you? My name is Remy. I'm gonna Thank be you. waiting for tonight. Thank you. Oj, vad fint, Hanna. It is to start some focaccia. Thank you. Would you like some still, some sparkling water for the dinner? Still, please. Still? Do you have any allergies? No, I'm just pregnant. I've noticed. I've noticed. Kommer du undan med den kulan? Han bara, jo tack, kan jag säga. Du har gått in i allting. Nej, jag kände Hanna. Hon lurade oss. Hon ville inte ha oss här ute. För hon tyckte inte vi... Ni är inte tillräckligt bra marknadsföring för den här restaurangen. Men jag tror att ärligt talat det var typ så. Jag tror att det var det. Hon tyckte inte vi var tillräckligt snygga för att sitta här ute. Och jag skiter i. Jag har en helg där jag kan få visa upp mig och vara jag och vara en kvinna. Då ska jag fan i mig sitta på Frontline. Nej. Skål, ta din focaccia nu och håll tyst. Det var så hon tänkte. Ja. Livrädd för deras attityd på det här. Jag med faktiskt. Hon tittade också på mig, märkte du att hon störde sig så mycket på mig. Men när hon märkte sen att jag känner att så här, jag kommer gå härifrån. Då var hon så här, ja men jag har löst ett bord till er ute nu. Ja, det är klart som fan du har det, för det är 100 bord lediga. For the catch of the day, we're gonna have some turbot to share. Also some sea bass that we can do in a salt crust, so to share an Aberdeen prime rib from Scotland. All right. And in the middle, a really premium meat, some Wagyu ribeye. Okay. Beautiful, thank you. Det där, nu snackar vi pengar Hanna, det kan jag säga till dig. De bar liksom ut hela liksom, djuret på ett fat. Jag tycker väldigt mycket om sea bass. Ja, det är väldigt gott. Det är väldigt, väldigt gott. Ja, vi får se vad det blir. Alltså det här är full service, måste jag säga. Jag hatade på tjejen innan och hon är fortfarande en bitch. Men den här mannen som serverar oss, han är otrolig. Alltså han är riktigt otrolig. Vet ni vad de har på det här stället? Alltså de har värme i de här stolarna. Man sätter alltså på här, det är som en liten dyna som man sitter på som ger värme. Nej men alltså Hanna, varför har de inte det i Sverige? Det här är ju så trevligt. Jag vill dock säga att det är typ 20 grader nu också, så det är ju inte kallt i luften. Men det var lite mysigt. Men det här är ju jättetrevligt så man inte får urinvägsinfektion. Nej men alltså, wow. Här trivs vi. Ja, det är som att någon kramar om röven lite. Nu har vi i alla fall beställt, det blir kött, det billigaste på menyn. Hanna, jag älskar också, han försökte sälja in det dyrare. Vi bara, jag älskar också att jag försökte skylla på och bara, nej jag tror inte vi orkar så mycket kött. Men så vi tog någon sån här biff. Jo, Hanna bara, Klara vi delar på side. För jag sa, jag vill ha en mashed potato också. Hon bara, då delar vi på den. Hanna, vi behöver dock inte snåla för mycket. Vi kan ju unna oss varsin mashed också om vi vill ha det. Men de ska ju ha 200 kronor bara för mashen. Så vi kan ju se om det, är bra, om det räcker med att dela, tycker jag vi delar. Och sen bearnaisesås. Jag hoppas det. Det vet man aldrig. Det vet man aldrig. Alltså det kan bli en liten bajsklick. Det får vi se. Ja, här är vårt potatismos.
som vi delar på. Och vår fantastiska köttbit. Det här ser ju toppen ut. Bon appetit, Hanna. Bon appetit. You like the danger, huh? Ingen aning vad han sa. You like the dancer, trodde jag. Jag bara, yeah. Ja. Bra val av oss tycker jag, Hanna. Verkligen. Så nu är vi tillbaka i lägenheten. Otroligt ställe, Hanna, måste jag ändå säga. Trots det här bemötandet i början så var det här stället otroligt trevligt. Alltså maten var jättegod. Och personalen förutom henne då var jättetrevliga. Så det kan jag verkligen rekommendera. Vad hette det nu? Lemom tror jag. Lemome, något sånt. Skittrevligt. Men nu är vi tillbaka i lägenheten och nu har vi tänt lite ljus. Vi ska sätta oss här på terrassen och bara snacka lite skit, äta lite godis och dricka te ska vi göra. Så jävla trevligt. Alltså man ser verkligen ut över hela liksom rosetten här borta och sen liksom hela Cannes. Så den ligger verkligen så bra till. Så med det sagt säger jag tack och hej. Hoppas ni uppskattar den här vloggen och vi hörs nog igen med en till vlogg från Cannes. Så antingen blir det kanske lite bröllopsvibe-vlogg eller blir det en Q&A där ni får ställa frågor. Och Hanna kan ju sminka mina ögon så där fint och kanske ge er lite sminktips. Det kanske vi kan göra, Hanna. Ja, okej. Vi får se, den som lever på se helt enkelt. Så glöm inte att kolla in vad som blir nästa vlogg. Men hoppas ni har gillat den här vloggen och vi hörs snart igen. Bye!